Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Igår gott folk så inskaffade jag mig och en ny telefon och spelade 3 stycken matcher med den. Så i jajamän! Idag har skinnet kommit. Det tar på deras hemsida så stod det alltid från 24 till 48 timmar. Det tog ungefär 24 timmar så hade jag den. Åh, oh, nice! Sen har vi gliden. Och sen är det ju en backbling och en yxa också som kommer med den här. Först var det ju bara skinnet. Nu för er som undrar så är det Samsung Note 9 som jag har köpt. Var julklapp till mig själv. Så nu använder jag min OnePlus 6 till min företagstelefon istället. Wow! Man kan ju också få de här skinsen om man köper den här Tab 4, tror jag det. Men jag kände att en ny telefon är alltid trevligt. Vad säger ni gott folk? Ska vi gå in och försöka vinna en match kanske? Nu är jag, känner jag att jag är lite ur gängen här efter alla vinteruppehållsdagar som det har varit. Men vi ska göra vårt bästa. Jag har ju på med de här nya vingar. Jag har inte lagt upp någon video med det här skinnet där man fick de här vingarna till. Tror jag inte att jag har gjort i alla fall. Det var ju den här röda tomten-ish. Nu är det någon som landar. Det är minst en som landar här i alla fall. Inte tomte var han inte, men det var röda kläder i alla fall på det här skinnet. Och så fick man med de här svarta vingarna. Nu är det någon som sticker. Hej då! De här vingarna är riktigt balla. Passar bra till den här... det här skinnet också. Oh, jag tyckte det här skinnet var så jäkla jobbigt i början när jag såg det. När folk hade det. När jag såg på streamer som hade rätt skinnet så tänkte jag, fan vad jobbigt det måste vara att ha det och se på. Man blir ju, får ju ont i huvudet typ. Men det är ganska ballt faktiskt. Hallå så? Nej! Någon som sprängde bort halva huset där. Når den så här långt? Nej, det är fan vad kort dynamiten den når egentligen. Hejdå! Jag tror han tog skada. Ah, där är du. Aje! Hur går det? Stor skil tackar vi för. Se ifall det finns någon minisar där. Ah! Stor shield funkar lika bra. Streamer loot! Det här planet som är ovanför mig. Jag tror att den människan vill ner och bråka här, känns det som. Heavy sniper, den tackar vi för. Rift. Vänta nu. Hoppade han ur planet där uppe? Ja, nej, nu sticker han igen. Oh, oh la la. Oj! Det gick inte att hoppa över där. Ja. Det var ju miss. Och nej, så ligger det minis här. Ja. Vi kan ju gömma dem i sig. Nej, det gick inte. Jag hatar när man sätter ner till lilla hustak och sen går den liksom inte över det itemet man ska gömma. Jag tänker nästan att vi tar och gömmer våra rift här och så tar vi med oss minisarna. Så vet vi att vi har en rift to go utifrån att vi skulle behöva det. Nu sitter jag i cirkeln så det är coolers bananers. Fan, det här skinnet är nice alltså. Anledningen till att jag köpte telefonen nu så att jag kunde få skinnet är för att jag har hört massa rykten om att skinnet kommer försvinna. Oh, där uppe var en sån där forbidden to dance. Jag har hört massa rykten om att skinnet ska försvinna. Eller, ja. Inte skinnet per se, men att möjligheten att få detta skinnet via
telefon, Samsung-telefonen ska försvinna nu i slutet på eller det slutet på december. Så jag passade på nu. Ett par dagar innan nyårsafton. Jag hade ändå tänkt att köpa Samsung S9, så det, jag har ju haft alla andra Samsung-telefoner. Sen kom ju OnePlus som jag använt nu i ett par år. Så jag har faktiskt haft, eller ett år kanske jag använt det. Jag har haft typ alla Samsung-telefoner sedan Samsung 3, tror jag. Något sånt där. S3. Hette den S3s? Oklart. Jag har fortfarande några challenges också som jag måste göra klart. Eller jag har rätt många challenges jag måste göra klart faktiskt. Fast det är inte det. Dagens video handlar inte om challenges. Det handlar om att vi ska försöka vinna en match med Galaxy. Ska vi sticka upp till... jag tror vi sticker upp till berget. Dansa lite på den här no dance-skylten. Det är ingen som har tagit, det är ingen som har varit här. Dansa. Nu funkar ju vilka emotes som helst i och för sig. Tror jag. Jag vet inte om de här emotesen som man kastar upp funkar dock. Där har vi en fälla till. Den behöver vi ifall vi ska göra sick fell trap kills. Vilket vi sällan gör i och för sig. But still though. Shit vad lugnt det har varit den här matchen. Hur många har vi sett egentligen? Vi har sett en person som dog och så har vi sett en i ett... det var en blå pump. En i ett plan. Du missar blå pump! Gott folk, jag missar inte saker längre. Eller, jag missar fortfarande en del saker. Men det är irrelevant. Det spelar ingen roll. Det gör ingenting att jag missar... Oj. Nu är det någon... Det är en med fly... Eller, det är en med... Ja, ni hör ju. Han kommer med linbanan, precis. Och en som hoppar ur. Hej då! Hej! Flytta på dig! Sjukt störande. Åh, han måste ha dödat han. En till, vad är det som händer? Hej, hej. Fastna på en gran. Det där är ju inte möjligt ens. Hur dog inte jag där? Det måste vara för att jag ramlade ner i en slänt typ. Kobe nu då. Kobe! De är här. Jag fick han. De är asballa de här granaterna. Och herregud vad han laggar. Åh, herregud! Åh, stackarn! The amount of lag, though. Jag tänker vi ska ta och hämta den här chuggen sen. Jag måste bara upp och loota lite. Ah, shit, vilken... Vilket kaos det blev här. Det har varit lugnt hela matchen och sen helt plötsligt så kommer alla på samma gång. Inte mig emot. Fortfarande två plan där uppe. Ska vi ta 20 nu eller? Jag skulle ju kunna ta 20 bara så hade jag kunnat spara slushen. Det hade varit det... Det hade egentligen varit det bästa playet. Å andra sidan så vågar jag inte chansa att sitta här i 15 sekunder när det var två plan ovanför mig. Skitsak samma, jag lever. Där är GG. Vad tänkte jag säga? Jo, folk säger att jag missar saker i kommentarerna. Det vet ni ju hela tiden att folk skriver. Om det är så att folk skriver att jag missar AKs så är det för att jag plockar sällan upp AKs. För jag tycker inte de... Jag gillar inte dem jättemycket. Så då vet ni andra vad ni kan svara. Vipit gillar inte AKs, så därför plockar inte han upp den. Han missar inte den. Visst, det har hänt att jag missar en grön SMG liksom, eller en blå SMG. Men vad spelar det för roll?
Ta plocka upp era egna SMGs. Och Jippie, det är den första du missar den. Eller om jag till exempel någon gång, nu plockar jag upp en P90. Men om jag någon gång lämnar en P90 för att jag har en blå SMG. Nu är det en till här. Åh, get wrecked, son! Hej. Vad händer? Varför? Jag trodde han skulle challenge mig. Han verkade vara en bra spelare. Och därför jag byggde in mig så förbannat. Hej. Ibland så tar jag inte upp P90s för att då har jag blå SMG istället och den är ganska nice. Jag tror han hoppade ner faktiskt. Ja, han är här nere. Jag hör dig. Det är hej hej. Hey! Oh, oh shit! Chilla! Så jävla ofta det blir... Ursäkta, men det blir så sjukt ofta... Nej! Ja, nu snodde du min kill där. Stavro. Twitch Stavro. Kommer han stå och gatekeepa mig nu? Han också, han tog min kill där, gott folk. Det ska han få... Det ska han få smaka för. Nu vet ju inte han det, men jag har ju en first aid där borta. Tur att den inte tickar för två nu. Sen kan vi ta och... finns det ett plan där nere? Det finns ett plan här upp. Jag tror vi tar planet här upp faktiskt. Undrar om jag kommer härifrån. Backa. Wow. Kom igen då. Wow. Jag tänkte inte alls på stormen. Ska vi helt ärligt så missar jag stormen helt och hållet faktiskt. Det var lite klantigt. Det gör ingenting för vi råkade ha två stycken first aid. Eller camp. Vad säger jag? Medkit som folk säger. Det heter inte first aid, det heter medkit. Vi råkade ha två stycken medkits. Så det är nice. Jag kan ju faktiskt hoppa ur... Och ta den på planet så här. Det här är ju pro-tactics åt folk. Så länge man inte åker utanför kartan. Herregud, vad tog allt folk vägen? Det är 9 pers kvar. Det är så sjukt ändå, för man hamnar i en fight och så känns det som att den går snabbt, men egentligen har man varit i den samma fight i typ 6 minuter. Jävlar, jag åkte rätt igenom han. Är det en till här nu va? Jajamän. Nej! Uh-oh. Han är irriterad. Åh, herregud. Vad är det som händer? Jag slog bort han, men han dog inte. Hej! Så jäkla mycket folk. Nej! Han gittar ju nu. Han är min. Jag sa då, sticker runt berget här, tror jag. Av 6 levande personer, 3 av oss uppe i flygplan. Jag har aldrig fattat varför de snurrar runt sådär när de blir skjutna. För man träffar ju lika mycket ändå egentligen. Vad gör han? Ska han ta livet av sig? Det här planet är så trasigt. Oh, hallå det. Kan vi träffa han i luften? Nej, jag tror att han kommer bara hoppa på mitt plan då. Det är så skadat det här planet alltså. Tänk om jag hade träffat honom i luften där. Undrar vad som hade hänt. Jag har aldrig gjort det förut. Hej!
inte skjut! Vi behöver en stor shield. Tackar. Åh, du är så rökt, va? Nej! Seriöst! Han kommer få sånt i stormen där. Eller? Jag måste ha en stor sköld där. Ge mig en stor sköld. Ja! Called it! Åh nej, vi måste sätta oss någonstans. Det är så man ska göra, gott håll. Nu satt han ut en fälla där framme. Det är så man ska göra. Man ska säga vad man vill ha för någonting, så får man det. Ja. Fan, jag skulle inte sluta skjuta. Jag skulle egentligen bara... Ja, jag skulle inte slutit skjuta på han. Han pushade in från stormen där. Det var dumt. Jag vill egentligen bara... Oh, den här taktiken har gått folk. Det hade kunnat ha varit sjukt snyggt. Jag vill egentligen bara vara safe. Aje! Nu var den stora skölden helt meningslös. Goddammit! Vart är det någonstans? Frågan är ju ifall han hade någon sköld där uppe. 4 pers kvar. Där bort en ballong. Han sitter nog... Jajamän. Nu vet han vart jag är också. Och nu kommer stormen! Lego! Åh. Tänker att om det är någon gång vi ska be oss så är det nu innan stormen faktiskt... Vänta nu, han la ut en fälla här, va? Nej. Oh, där är minisar. Jag är helt säker på att jag hörde en fälla här dock, men okej. Och innan ni börjar skriva om varför jag droppar en heavy sniper, så är det för att den här går att reloada mycket snabbare. Jag gillar den här bättre. I och med att man kan skjuta fler skott på snabbare med den här. Heavyn är bra för man kan man kan one-tappa byggnader med den. Men folk dör med headshot med den här också. Och jag menar, har de 200 HP så gör Heavyn, vad är det, 150 plus 157 typ i kroppen. Så att de dör inte ändå. So close. But yet so far. De här 4 personerna är... Är alla lika bra, tänkte jag. Men har byggt in sig lika mycket allihopa. Vi har en framför oss, en uppe där. Och den fjärde har ingen aning vart han är. Jag sitter dock ganska bra för jag har cirkeln. Jag får hota han lite här. Och jag har bra med mats. Där har vi nummer 4. Nu är det 2 där nere. Okej. Okay. Uh-oh. Hallå! Vännen, vad gör du där? Åh, vilken jäkla lycko! Seriöst! Men... Låt mig dricka den här. Han träffar mig rätt i ansiktet med en quad. Vilken jävla turträff alltså.
jag få dricka den här, eller? Tack. Det där var jävligt klantigt av mig. Stå stilla så länge. Åh! Undrar om det här är Stavro. Han som snodde min kill. Jag har inte följt med i killfiden här så jag vet inte. Tänker att jag pushar bakom han nu. Eftersom han är lite stressad. Vi måste akta oss för den där sista snubben här också. Här upp! Han har så jävla ont nu va? One kill. Eller vad säger jag? One shot är han nu. Måste han vara i alla fall. Kom då. Ja då! Mister, okej, då var det inte Stavros. Det är skitsaksamma för min skull. Vi vann. Jag är nöjd. Ey, det här är faktiskt första vinnen med. Det här är ju faktiskt första vinnen och matchen med Galaxy. Sinnes. Nice, gott folk. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera och så får ni jättegärna sätta mig som creator, alltså använda mig som creator code om ni köper skins i framtiden. Så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt. Tack för att ni kollade. Ha det bra. Hej då.